ändå inte så stor lokal, det kan vi bjuda på. Här kommer den gamla låten, den heter Last of Us. Thank you.
stanna kvar för all del och kom gärna in här. Andra där ute. Särskilt tack till några som åkte från Göteborg och hit. Det är ändå kul. Kul att se er allihopa. Tack, det är samma riffi. Ja, vi skulle ner till Tyskland egentligen på en turné, men det var tyvärr så att det blev inställt. Men vi hann ju en liten bit på vägen och fick se Julia och Malmö från B i alla fall. Det är vi ju otroligt tacksamma för. Och så kommer vi till Norge av alla jävla ställen på torsdag också. Så kan det gå lite askande på, kan man säga. Men vad fan gör man? Det här är Grab What's Yours. Clear of darkness. An earthly relic of man. I have tasted the blood of my oppressor. And all the thoughts of killing you. We'll be right back.
För inte, för mig är spänningen olidlig i alla fall, jag vet inte hur ni känner, men här ska vi spela också en gammal låt. Den är kanske inte lika gammal som det andra gamla bandets låtar, men en aning gammal i alla fall, halvgammal. Den är från 2018. Snyggt jag. We'll be right back.
Woo!